Så nu säger jag välkommen till Jonas Sjöstedt, vänsterledare. Och vi har Isabella Lövin, klimatminister och statsminister, vice statsminister. Och så har vi också då Mikael Odenberg, tidigare försvarsminister i alliansregeringen. Moderat stämpel på dig. God morgon till er allihopa. Ja, ni såg genomgången här. Hur skulle du vilja säga, Jonas, att USA förändrats sedan Trump kom till makten? Nej, men Trump gör det som många inte trodde. Han försöker förverkliga mycket av det han sa. Många tänkte ju att det här är bara valretorik eller stora ord eller så. Men det är ganska dramatiska förändringar som sker. Och det vi inte talar om så mycket, det är hur USA förändras som land. Men han har ju gått direkt in och sänkt skatten för de absolut rikaste, tar bort sjukförsäkringen för de fattigaste. Och det gör ju att USA, som redan hade enorma klyftor, är ännu mer ett land som går isär och som liksom... En annan sak som man gör är att han tar bort reglerna som ska förhindra en ny finansiell spekulationsbubbla, så att vi riskerar att hamna återigen i en sån här bankkris till exempel. Så att, och sen allt det här som vi ser, att han sviker klimatet, att han tar bort pengarna till, för kvinnors rättigheter internationellt, att han är så snar att använda militärt våld, vilket ju kan skapa konflikter framöver. Sen har han ju inte fått igenom en ny Obamacare. Än så länge i alla fall. Det fick han ju på tafsen för, så att han har inte försämrat än så länge. Nej, han försöker göra så gott han kan för att rycka ifrån den här sociala tryggheten. Och jag tror att det där är viktigt att förstå, att besvikelsen på Clinton och Obama grundar sig i att många kände sig utsatta efter finanskrisen. Förlora arbete, hem och annat också. Det gjorde det möjligt för honom att med sin retorik som är rasistisk och så fånga de här rösterna. Och det visar liksom vilken strategi man kan ha när man leder bort från de verkliga problemen. Isabella Lövin, finns det någonting som du ändå tycker som har lite ljus på sig, så att säga? Eller är det bara säck och aska vi klär oss i här? Eller? Nej, jag tycker att det är två saker som ändå har visat sig väldigt positiva under de här 100 dagarna. Och det ena är att rättsstaten står pall, och det demokratiska systemet i USA ändå förhindrar ju alla de här presidentdekreten som vi har sett utfärdas på löpande band. Jag tror ingen har utfärdat så många presidentdekret som han har gjort. De ska ju ändå genom senaten, och de måste också uppfylla rättsstatens principer och följa lagar. Så att där har han ju inte den makt som man i en slags väldigt populistisk anda vill ge sken av. Och det här är ju någonting som människor inser. Det andra positiva, det är ju att det sker ett demokratiskt uppvaknande nu hos så många människor. Idag är det den stora climate march i över hela USA, i hela världen faktiskt. Science march, women's march, alltså människor går ut och faktiskt engagerar sig och visar att det här handlar om vår framtid. Men du kan inte säga någonting bra som han har gjort än så länge. Alltså det är väldigt svårt att peka på, eftersom att det är än så länge så väldigt osäkert vad den här administrationen står för. Och det har ni ju pratat om tidigare här också, att man har ändrat uppfattning i en rad frågor. Och det finns ett stort tomrum i Washington än så länge vad det gäller politiskt tillsatta poster och chefer på lite lägre nivå och högre nivå. Så att hela världen har ju en väldigt stor osäkerhet när man talar med den amerikanska administrationen. Vad är det som gäller? Och vilken politik kommer man att föra egentligen när det handlar om klimatfrågorna till exempel. Det enda man har satt ner foten på ordentligt nu, det är att ta bort all finansiering till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter för kvinnor runt om i världen. Och det är ju någonting som är väldigt allvarligt. Vi återkommer till klimatfrågan där. Mikael Odenberg, tidigare försvarsminister. Jag tänker på NATO som Donald Trump ganska tidigt gick ut och sa. Men det är inte NATO föråldrat, och det är inte alls säkert att vi kanske hjälper till exempel de baltiska länderna om det skulle hända något med Ryssland och så vidare. Och så ser vi en svängning också. Hur tycker du han har hanterat utrikesengagemanget? Han satt ju liksom America first. Det var hans stora paroll liksom. Ja, för att koppla på Isabella så skulle jag säga att det som har hänt här nu visar ju då att i USA så kan Karl inte ställa till med så mycket. Det är väldigt mycket makt som ligger i kongressen. Det är väldigt mycket makt som ligger i domstolarna. Och det är framför allt väldigt mycket makt som ligger i delstaterna. Så det finns checks and balances, men de finns inte i samma utsträckning när det gäller utrikespolitik, säkerhetspolitik och handelspolitik. Och det tycker jag inger en betydande oro. Vi har Nordkorea nu till exempel. Absolut. Och jag menar, han ger hela tiden olika besked. Han är oförutsägbar. Och är det någonting som inte är bra i internationell politik så är det oförutsägbarhet.
Ja, Isabella Lövin, jag tänkte vi måste nästan visa en bild, för du var ju ganska tidigt ute och gjorde liksom en, det var ju en enorma bildfighten mellan dig och Donald Trump i början. Det började med att han hade en bild där det var bara män och han skulle visa handlingskraft då. Och du gjorde du precis tvärtom. Här har vi de två bilderna. Du får berätta bakgrunden. Och den har blivit ganska uppmärksammad. Ja, den blev väldigt uppmärksammad och det hade jag väl kanske förväntat mig. Ja. Alltså, det är ju så att de här bilderna som har kablats ut ifrån Vita huset på löpande band har ju också gett så att säga, en mall för hur man kan beskriva vad man utfärdar för politik och vad man för politik. Och vi tyckte det var ett väldigt bra tillfälle när jag skulle skriva under förslag till en ny klimatlag i Sverige. Att jag gjorde det med mina medarbetare. Och den här bilden kan vi säga också är ju en sann bild eftersom det var mina medarbetare. Så att, och det var en klimatlag och det är världens mest ambitiösa klimatlag. Mm. Och de två, alltså kombinationen av att det faktiskt vi är en feministisk regering och vi har en av världens mest ambitiösa klimatpolitik. Det gjorde ju att den här bilden verkligen spreds som en löpeld. Och jag har väldigt vad ska jag säga, stort anseende i USA nu när jag visar mig. För att den här bilden har betytt väldigt mycket för människor. Att man har sett att ja, men det finns ett alternativ och vi står fast vid Parisavtalet. Och det är viktigt med kvinnors rättigheter. För det kan jag säga att det som han skrev under på den här första bilden om de som inte vet det, han skrev ju alltså under den här Global Gag Rule som sätter munkavle på internationella hälsoorganisationer som arbetar för sexuell och reproduktiv hälsa. Jonas Sjöstedt, du var inne på det här med polariseringen i USA. Men man ska ju inte glömma heller att det där har ju skett under många år, långt före Trump tillträdde. Men vad är det du ser då? Alltså, kan man verkligen, därmed det blev lätt att bara skylla på Trump på ett sätt att allt, det är hans fel alltihopa. Men även under Obamas tid och Clinton så vad du vill har ju den här polariseringen fördjupats i landet. Och det här var ett missnöje som folk då liksom, man valde honom bland annat för detta. Precis, så jag tror att det är lika viktigt att förstå varför Clinton förlorade valet som varför Trump vann det. Och då är det så att många amerikaner har ju känt sig svikna av att man så att säga räddade bankerna men lät vanliga amerikaner förlora sin framtid med bostäder och jobb och så. Och det föder ju en enorm misstro mot politiken. Och då kan det gå åt olika håll. Jag tyckte det var så tydligt i den amerikanska valrörelsen att de två stora kontrasterna var ju Bernie Sanders som talade om sociala rättigheter och lika villkor för alla amerikaner. Och sen då så har Trump gjort det som extremhögern också gör i Europa. Han pekade då ut mexikanerna som hotet och muren. Han vädjade till väldigt konservativa värderingar om abort och andra saker också. Och den strategin den ser vi ju i Europa också. Vi ser också hur farligt det är med ett samhälle där alla inte får vara med i framgången så att säga. Du menar att han förvärrar klyftorna istället för att minska dem ja, på något sätt? Ja, det är klart han gör. Och det tror jag också kommer leda till att, precis som Isabella sa, att vi kommer se väldigt mycket motstånd i USA. Från unga amerikaner till exempel, de är ju inte alls nöjda över den här utvecklingen. Och jag tror att det är det som gör också att Trump kommer att förlora senast om 4 år. Det är ju ett extremt delat samhälle. Mm. Men sen har ju Trump också fört in en vulgaritet i politiken. Jag menar, bara överfört till våra förhållanden. Ni ljuger varenda nyhetssändning på TV4. Det är bara lögner alltihopa. Och så talar vi om, tänk om oppositionspartiledarna i alla debatter och alla sammanhang pratade om skurken Löfven och skurken Lövin. Alltså det är en vulgaritet i debatten som, inte är vana vid, alltså, som är ganska förfärligt faktiskt. Mm. Jag tänker på, Isabella, det berör ju dig här, jag tänkte att du skulle ta det sist. Han har ju svängt på en del saker. Ett av dem, nu senast, klimatavtalet skulle ju brytas upp. Men nu hörde jag i veckan här att nu vill man behålla det men kanske omförhandla det. Hur stora är de möjligheterna att USA skulle kunna få igenom en omförhandling? Ni är ändå beroende av att USA faktiskt följer det här. Alltså, själva Parisavtalet går inte att omförhandlas. Däremot kunde USA lämna in en ny, så att säga, ett frivilligt åtagande under Parisavtalet. Det är en möjlighet. Och jag vet att det pågår diskussioner just nu i Vita huset hur man kommer att agera. Men vad vi vet redan nu det är att USA nu börjar lägga hinder i vägen för referenser till Parisavtalet i olika internationella sammanhang. Trump öppnade upp nu för oljeborrning i Arktis och Antarktis och man vill på alla sätt gynna den fossila industrin i USA och det är allvarligt. Mm. Men ni vill väl hellre ha till att man på något sätt ändå följer det någorlunda, att inte följa det såklart. Så att det känns som att ni är beredda att godta det på något sätt då, eller?
Alltså det är, alla länders åtaganden under Parisavtalet är frivilliga. Mm. Om USA ändrar sitt åtagande, det skickar ju en väldigt negativ signal, naturligtvis. Mm, jo, visst. Men vi, som sagt, vad vi ser redan nu att man motarbetar att vi har referenser, alltså språk där man säger vi välkomnar Parisavtalet i olika sammanhang. Och mm. det skickar ju en väldigt dålig signal. Men jag är också väldigt glad över att Kina och EU och andra står upp väldigt starkt för Parisavtalet och den ekonomiska utvecklingen. Alltså att säga att priset på förnybar energi går ner så kraftigt. Det kommer ju i sig att göra att USA blir ju förlorare om man inte satsar på sin förnybar industri. Okej, vi får se hur det går. Tack snälla för att ni kom hit alla tre. De 100 första dagarna är avklarade nu.